Nu kommer en till film på tittarnas helg. Tycker du om den här filmen? Glöm inte att prenumerera på den som har gjort filmen. Ja, liksom här, och idag kör vi Splay. Och idag så kör, som ni märker, om ni vet vem jag är, ja, så är vi på Jyrkans kanal. Jyrken är 3. Och tack Jyrkans, om du la upp den här videon. Det kommer bli fett kul att vara på din kanal. Och idag kör vi Splay med Paragurkan. Hello. På The Hype. Så ja. Yeah. Yes. Så grejen är med det här, det är som Spleef, och ni vet vad det är. Och om ni inte vet det så får ni fan lära er det. Förlåt, ja. Förlåt jag svärde, men ja. Svor då. Och det är typ man skjuter med den här spaden. Då ska man få ner folk som jag gjorde precis där. Sluta skjuta på mig, det är ont, okej. Det är ont. Nej! Jag hittar Noxite. Vem är Noxite? Va, du kan ingen i... Alltså, vem typ i... Epicraft. Ah. Okej, hej. Noxite. Jag vet en av stavsen, det är Jyrkas. Och det var så länge sedan jag var inne på den sen. Tror det är. Okej, jag kan inte. Men ja. Vart är du någonstans? Längst ner. Ja, du, hej, hej. Aj. Ja, jag ramlade också ner. Den här videon kommer bli rätt kort ju. Det är bara 10 minuter. Man får... Nej, jag dog. Goddammit. Jag kan spectator dig. Var är du någonstans? Längst ner. Längst ner. Där du bara springer runt här så vackert. Och nu finns det mycket mods jag använder. Det är Optifine, det är Shaders och det är Mobens. Jag vet dock inte om Jyrkas kommer lägga in det i beskrivningen, men jag kommer skicka länkarna till han och frågan om man kan lägga in det i beskrivningen så ni kan ladda ner de här modsen. Om ni vill. Vi ses i nästa runda. Nästa runda om vi har tid. Hej då. Okej, okay, ja. Då är vi tillbaka med nästa runda. Och varför hamnar jag? Ja, det var lag. Ja, det var bara lag. Man kan säga att jag, på min kanal så kör vi... om ni undrar hur det känns att ha ett laget internet, då kan ni kolla på min kanal. Det är fett kul. Då får ni se en kille som har lagget internet och kör Minecraft. Bra. Yeah, alltså det här kommer ta år att ladda upp den här videon till den här sidan som Julius ville. Goddammit. Det tar fan typ... vad är det? Kanske en och en halv timme ladda upp en normal video på min kanal. Stör mig på det. Nej! Jag ramlade ner. Vart är du? Där, jag kan ta ner. Är du? Kom! Nej, skjut inte mig! Skjut inte mig! Stanna! Fan! Jag ramlade ner också. Vad fan tänkte du där? Jag vet inte, jag tror inte jag tänkte alls. Det här kom precis. Du är rätt för dålig på att tänka faktiskt. Jag är inte den smart precis. Jag glömde bort allting i nian. Goddammit. Fan, nej. Hörde du ramla ner helt eller? Jag är på näst sista layer. Vänta, finns det en till layer? Ja, du där. Ja, om vi faller rakt, du vet, om vi faller nu. Då kan vi ramla ut helt, vi måste stanna i den här kanten. Yes. Här, logiken. Släng ett ägg på ditt golv och det försvinner. Va? ditt golv försvinner om du slänger ett ägg på det. Okej. Testa det hemma. Så, i helvete, ramla ner din jävla gurka. Och, nej, seriöst, fokusera mig. Nej. Ni. Nej, jag gör inte det, seriöst. Det här är fan taskigt, okej. Okay? Det här är mobbning på hög nivå. Vi tar han där först, han stör mig. Du skjuter mig fortfarande, va? Ja. Dun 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 dun
Agent P. Jag vet inte hur jag fick det. Den till Agent P. Rör knappen, vet jag. Rör knappen, och gör du det. Snälla. Det är magiskt. Okay, det kan jag göra. Wee! Åh, det skulle vara kul om du åkte ut där, va? Wee! Jag tycker fortfarande det skulle vara kul om du ramlar ner där. Wee! Jag känner på om du kommer fejla snart. Goddamn. Is this the final battle här? Kom igen. Yes! Äntligen! Jag fick ner dig! Fan! Yeah! Jag hatar dig. Tack, jag älskar dig också. Ja, du kan ju vinna. 5 stycken kvar. Jag tvivlar på det. 4, 3, 2, 1. Vad är de andra då? En är på den exakt andra sidan. Ja, en är där uppe. Du losar inte. Grymt. Jag vet inte hur jag gjorde det. Han gjorde ju faktiskt hål för sig själv då, men... Ja. Vad är det då? Eller vad är de andra killarna? Den andra är på andra sidan. Eller en av dem. Ska jag se vart den sista är. Det är bara han. Jag är den andra sidan. Nej. Ja, det är... Nej, han ramlar ner. Han på andra sidan. Det är en som är högst upp. Högst upp. Ah, goddamn. Det var att du klättrade upp för en trappa där och... Ja. Nej, den jävel. Sluta fega dig, kom ner. Mm, han är säkert bara en jävla. Roligt att erkänna. Oh, jävlar, han skjuter ner mig. Vad fan är det för grejen? Oh, då typ kom hjärtan ut när han skjuter. Ja, jag ser bara någon slags konfetti. Ja, jag såg hjärtan. Du måste högre upp. Du måste upp för trappan. Jag vågar inte. Det är för riskabelt. Ja, det är okej, 2. Yeah. Vad ska vi se i ett avsnitt här, eller? Ja, jag tror inte vi slutar videon här egentligen. Mm. Men om ni gillar den här videon så glöm inte att... Jag vet inte vad jag ska säga på den här kanalen. Kommentera gärna vad ni tyckte om med mig. Och om ni tyckte jag var bra eller inte. Och om jag inte var bra, skriv gärna vad ni tyckte var dålig med mig. Så jag kan förbättra mig. Och ja, det var nog allt då. Så tack för att Pablo kan vara med i den här videon. Och tack så grymt mycket till Jirgas att han laddade upp den här videon. Så ja, hejdå.